sleeping through the day. Yeah. Wake up with champagne. Roll me an A. I told my mother I had to cover I this would song. Quit. What can I say? I'm still breathing. It's kind of falling if you in ask love me. Every evening. Let's go. So we just gonna stay. Teenage dreamers. Yo man. Fan vad fräsch kära. Alltså Daniel har krigat sönder med den här i månader typ. Och nu äntligen kör du inte med sommarkaren. Sommarkaren. Det här är fan fräsch. Ja, jag har aldrig åkt med den. Jag har bara suttit i den här på vintrarna och typ jag bara tänk dig sommar. Vad jag lökar. Du får hjälpa mig med den här då. Alltså jag har ju suttit och åkt med Ernst Grieve och alla så här fyra i bilen. Det är skitjobbigt. Ja. Men när vi bara är två så kan man sätta på en grej där bak så att det blåser mindre typ. Frös det nu när du körde så här? Nej. Det gjorde inte det va? För alltså det är jättevarmt idag. Jag vet inte om ni förstår. Alltså, om ni vill kolla hur varmt det är, alltså exakt, då går man in på Snapchat. Tar man en bild. Och kollar. Okej, 14 grades. Jag vet inte om jag litar på det, men känns som typ 24 typ. Gör det här så att det inte blåser. Jag vet inte, det ser ut som det. Det känns lite sjukt. Du behövde glajer. Ja. Då får välja. Oh. Vilka vill du ha? Gärna dem. Okej, jag tar myrglajerna. Nu jävlar. Oh, nu håller nej. Vi oss. Nu håller vi oss. Där. Jävlar. Vänta. Där ja. Och jag tänkte, jag har inte druckit den här oh på typ... Oh my god, på, vet du god den ja, är? Ja, jag vet. Över ett år. Så jag tänker att vi knäpper den varsin PBO. Så välkommen till en ny vlogg Europa. Fett kul att arbeta som att dunder. Idag händer det... Bara massa random grejer. Solen skiner, det är inte ett enda moln på himlen. Nu är det. No joke, inte det. Jag minns när jag sa, skriv i kommentarsfältet om ni ser ett moln på himlen. Och det är folk bara, är ditt mål? 2.47, ett moln. Men du vet så här, jag hittar verkligen inget moln på himlen. Så idag kan ingen kommentera det. Men om du av någon anledning skulle se ett moln, skriv. Jag och Daniel ska cruisa runt lite i cab, Mini Cooper idag. Vi tänkte dra till stan. Kika runt lite, handla lite grejer. Min farsa fyller år imorgon också. Så jag tänkte att vi skulle köpa... Ja. Ska vi köpa någon brills kanske? Eller någonting? Min farsa fyller imorgon så jag tänkte typ köpa någonting till honom också i stan. Och det är typ det som händer. Vi får se vad dagen tar oss. Så det blir fett nice. Nu kör vi lite cabbage. Ja, vad är det här för? Oh, du fick med den när du köpte den? Nej, alltså det är typ lite sjukt story. Jag vann den på en tävling när det var så här minisponsor. Det var så här en burk. Det här är sjukt. Man vinner aldrig på den här. Det var en burk så här. Fyll med godis och bara. Gissa hur många godispluppar så har du chansen att vinna typ ett gosedjur. Ja. Och jag bara okej, 347. Och så bara 346. Men du kan få den ändå. Nej. Alltså jag var ändå ifrån. So I told them once, I told them twice. I ain't playing those games, I ain't rolling those dice. That's a sacrifice. Det är så jävla goda, det är jättesjukt. That's a sacrifice that's worth waiting. So what a struggle, what a story. A planted idea is such a subtle glory. Just a kid who's on his way. Oh my god, golden break. Yeah. I'm on a mission, these numbers don't mean nothing. It's bothering as I'm watering these shallow hearts and I'm pondering. Right, vi är framme i stan. Och det var nice. Det var länge sedan jag åkte cab faktiskt. Eller jag vet inte, när var senast? Jag minns inte, skitsamma, det är känsla, det är fett känsla. Jag frös ingenting, det var skitvarmt. Och by the way, ja, jag fan blev frisk. Det är helt sjukt, jag har varit sjuk i typ 5 dagar ganska exakt. Men jag har bara haft ont i min högra halsmandel. Men det har blivit mycket, mycket bättre. Eller så mycket bättre, det har försvunnit helt senaste 2 dagarna. Så det är fett nice, jag kommer dock softa lite med gymmet ändå ifall det skulle vara någonting. Och det är inte viruset. Jag är väldigt säker på, jag har inte kollat upp mig, men alltså, jag antar att det inte är det. Det luktar piss i det jävla stället. Så fuck det här, vi drar ifrån det, just det, vi ska in på Scandinavian Food. Jag ska köpa en ny kamera, ni kanske tänker vad det faktiskt är. Men du köper alltid nya kameror, och det gör jag typ. Jag ska köpa en ny pocketkamera, även om ni vet det för någonting. Men det är en liten så här kamera som man kan lägga i fickan. Man kan ha den i, ja men du vet såhär, liten att ha med sig. Och jag har redan en sån också, men grejen är att den har jättedåligt ljud. Jag har en Canon sån, den har ingen så här mic ingång så man kan inte koppla in en egen mic till den. Men nu har jag hittat en ny pocketcam som är lite dyrare dock, men det är skitsamma. Den har en mic ingång uttag så jag kan koppla in en egen mic på den. Och det är väl fett nice, för det är fett många gånger jag struntar i att filma och vlogga bara för att det är så klumpigt och jobbigt att ta med den här stora kameran. Så jag tror det kan vara nice med en pocketcam. Då blir det nog mer vlogg. Så jag är ju funderat, eller jag vill ju börja vlogga mer och bara filma liksom typ daily vad jag gör liksom, för det är fett kul. Så det kan vara ett bra köp tror jag. Och sen ska jag köpa ett ND-filter till den här kameran. Så att nu när det är soligt och grejer så blir det bara helt vitt. Ni kanske upplever att det blir dåliga färger och helt vitt. Och det är för att det är så stark sol. Och då behöver man ett filter som man sätter på själva linsen. Och det kan man köpa också. Så det är lite grejer vi ska gå in och klippa. Och det gör vi. Det är där vi börjar. Skit nice. Let's go. Vilken kamera har du hittat med? Den här. Alltså folk kanske tänker bara, är du dum i huvudet? 13 lax för en kompakt kamera. Alltså
så här, du har ju en G7X Mark 2. Mm-hmm. Mark 3 kom ut som du bara, ej, nice, så här. Men den har massa så här problem med autofokusen. Den är inte lika snabb. Och de har haft en så här firmware update. Det har jag inte fixat sen. Nu är jag fett sen nördig. Men så vi letar ju efter en kompakt kamera med extern mic-utgång. Och det, alltså, det finns ju lite olika. Men Sony, den har inte. Den har inte. Den har inte som jag hoppades på att den skulle ha. Så den enda som har det är här. Så har de uppgraderat med en mic-utgång. Där. Jag vill ha bättre kvalle, exakt. Det är liksom, han har ju världens bästa kamera här liksom för vlogging. Men så här, när han går ut själv på en joggtur eller vad fan det är som du själv säger, då pallar man inte dra med den här stora. Och det är därför han köpte den lilla G7-xan, men micken är ju skit, säger du. Och sen, den är skit då, okay, du har sett. Okej, den är skit. Ja. Daniel är Sveriges största kameranörd för er som undrar. Så behöver ni hjälp med kameror då? Ja. Det är han, nu ska jag snacka med. Den där cammen blir det. Alltså jag sa det till Daniel precis. Under många gånger har vi varit i den här butiken och bara hängt. Alltså jag vill inte veta hur mycket pengar jag har lagt i den här butiken. Du vet. Jag kommer inte säga. Nej. Säg absolut inte. Ja, är det ND-filter nu? Ja. Ja, ND-filter. Men grejen är det bästa ND-filtret för dig. Det är typ Peter McKinnon Variable ND-filter 9-15 stops. Ja, snälla snacka svenska, snälla snacka svenska. Alltså de där nissarna där, de var en sekund ifrån att klippa Daniel där. Jag gick ju skitsakta förbi övergångsstället och bara, oh, betalt min parkering. Så bara ju närmare jag kommer, det, och så ser jag bara hur han står och bara kollar min bil och tar en bild. Bara, fast vänta, va? Jag har ju betalt min, och bara vänta, säg inte att det inte är taxa 3. Så nej, vi är inne på Scandinavian Foto precis bredvid och man ser över därifrån hit. Och vi ser att det är tre parkeringsvakter och Daniel bara, jag har 4 minuter kvar på min parkering. Jag bara, alltså du borde typ dra dit. För jag kommer tänka på, jag bara, fan, är det verkligen taxa 3 här? Jag var lite så här osäker, så jag bara, Daniel dra dit så köper jag grejerna här liksom. Och så drog Daniel hit, sen när jag kommer tillbaka hit nu står han och vevar med en parkeringsvakt. Och han står och tar kort på bilen och grejer. Jag bara, nej det är mitt fel, det är mitt, alltså en lyssna, jag bara säga. En böter här i stan, just på det här stället också. Jag tror den ligger närmare 2000 spänn. Och du vet, i andra städer, när jag har sett så här folk lägger upp sina stories, åh nej, jag fick en böter. Typ så här 250 spänn, 300 spänn. Jag bara, bror! Jag glider in här så ser jag hur han står så här och bara, ta bilder. Ja, jag har sett det så många gånger. Jag står still och bara, han sitter i sin lur bara så här. Jag bara, är det fel taxa eller? Han bara, det är taxa 1 här, ja. Jag bara, men jag kan fylla ut den nu då. Hur kan du? Och så bara, jag bara, du får hjälpa mig. Jag har haft körkort i en vecka så här. Men i alla fall, det blev ett köp. Jag köpte Det blev två köp. Jag köpte den här kameran som vi kollade på, den här Sonyn. Och så blev det ett ND-filter. Så det som menas med det är att du kan berätta lite snabbt, vad är det du håller i? Jag håller i ett variabelt ND-filter, 5-10 stops. Jag kommer inte gå in på det så mycket, men det gör att du kan filma när det är så här liksom kristall solklar sol. Och du behöver inte dra din bländare liksom över och mörka ner. Det är så här, bländaren ner, där väljer du hur mycket ljus du vill släppa in. Och väljer liksom, ju lägre bländare du väljer, desto mer ljus släpper du in. Desto typ suddigare bakgrund får du när du tar liksom bilder och sånt. Och desto högre du får, desto mer nice ser det ut. Men om du har liksom för lågt och du har liksom din ISO på låg, då blir det liksom för vitt. Och den här tar bort det vita. Så basically, vad det här gör är att när det är jättesoligt ute, då kan det bli väldigt vitt ljus. Utan den här, men den här det gör... Går, kolla, det går att få bort det vita ljuset med kameran, men det ser mycket mer nice ut med ja, den här. Det blir bättre färger och ljus och grejer med det här på när det är sommar. På vintern är det skitsamma, för då är det bara allmänt mycket mörkare. Nu kabbar vi ner. Ja. Och så drar vi in mot typ Östermalm, Stureplan någonstans där tror jag. Och ska handla någon present till farsan. Vet fortfarande inte vad vi ska köpa, eller vad jag ska köpa. Men något skoj blir det. Där gillar jag, snyggt. VIP. Parkeringar gillar vi. Oali här. Och jag har inte varit på BAP på typ 3 veckor. Jag har inte varit i stan generellt på väldigt, väldigt länge. Jag var typ här en gång förra veckan typ. Sen har inte jag varit här på typ nästan en månad i stan. Jag har suttit i karantän hemma, alltså no joke. Men nu är vi ute för BAP faktiskt. Ska käka lite lunch. Är det bra läget? Riktig fresh tan. Är det natty tan eller är det fake tan? Vadå? Är det natty tan? Vad menas med natty tan? Alltså är det natural tan eller är det solarieöarna? Jaha, natural tan är det absolut inte. Nej, okej. Okay. Ja, jag är ju ett spöke liksom, men det är... Nej, du, jag är på det, så det blir en sallad då. Skojar du? Nej, det blir en sallad då. Här har vi. Här tar vi. Iskall.
iskall till att... Aj, soda. Den var fan kall alltså. Ja, men den lägger till kylväska i bilen. Jag är på diet så det blev en sallad med två stycken köttbitar. Jag tror det ligger på 200 gram. Lite avokadoröra, lite melonbitar, lite gott. Vad tror du, kalorimässigt? Om du får uppskatta, Ali. Uppskatta kalorivärdet på det här. Det är inget halloumi bitar och det är inget tryffelsås. Nej, ja, jag skulle nog säga runt 300. Nej, det måste vara mer. Köttet. Jag skulle säga typ 500. Något. Köttet är 200 gram. Jag skulle säga... 5-600. Jag skulle säga 5-600, ja. Det är så, 5-600. Kan vara mer, kan vara mindre, jag vet inte, men du det funkar. Väger ju, du väger ju din mat oftare än vad jag gör, så... Ja, nej men, så det är nice. Mina matluncher brukar ligga runt 500-600, ibland 700 kalorier. Så det är nice, det funkar. Och jag har inte varit på BAP för fett länge. Jag saknar hamburgarna, så Daniel sitter och klämmer. Vad käkar du? En mexican. Det är liksom skön ost, det är kaninmat. Så har vi en skön avokadoröra som ligger gömd där. Man ser inte den, men man känner den. Ja, okej, snyggt. Om man gör det. Snyggt. Många har frågat om BAP fortfarande är öppet nu de här tiderna. Är det öppet, Ali? 100%. 100%. BAP är alltid öppet. Och det är, man kan sitta ute nu och dega. Så det är jävligt nice. Kom förbi. All right, försäkrat. Riktigt gott. Jag känner mig så här fresh och mätt. Det känns nice. Nu ska vi handla en, eller jag ska handla en present till min farsa. Fan, lite stelt om den här videon skulle komma upp innan han fyller år. Fast han fyller år imorgon och den här videon kommer absolut inte komma upp idag. Så farsan, om du ser det här, nu ska jag handla en present till dig. Det blir ett par solglajer, tror jag typ att det blir. Jag vet inte om man har några schyssta sådana. Jag bara kom och tänkte på det, jag vet inte varför jag tänkte på det. För jag själv behöver typ det, och då tänkte jag, men då kanske han också behöver, jag vet inte. Så Ali från BAP där precis, han tipsade om en bra affär här som säljer sånt. Så vi på Östermalm, Stureplans grejen här någonting, ska jag in där och kika på en butik som ska ha lite nice grejer. Så vi går och kollar. Ja, det är nytt där stället. Jaha, jag har aldrig sett det. Grym, tackar. Tackar, vill du ha lådan till? Ja, men det kan jag köra på. Kör in den där. Tusen tack. Ja, men tack för hjälpen. Det blev ett par brillor, Ray-Ban. Jag hoppas att farsan gillar det här. Jag vet inte fan alltså. Jag tror jag kan behövas. Lite grabbiga brillor liksom. Jag hoppas det är bra. Vad fan står jag bakom? Vad är det här för butik? Ja, det här med att backa fick parkera i stan. Det är inte riktigt min grej. Kör lite till. Ja, det låter ju inte bra där. Stopp. Där. Nu klarar du ut. Nu klarar du ut. Jag gör det. Ja, det är bara så. Inga problem. Är du säker? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Ha det bra. Tjena, tjena. Ha det bra. Ha det bra. Nej, det är trevligt. Det är trevligt. Det är fint väder. Jag tror det blir rulla hemåt nu. Jag tror vi har gjort allting. Vi har käkat. Vi har köpt present. Köpt ny cam och grejer. Så det blir kul. Jag ska fan... Vi unboxar den här kameran när vi kommer hem. Så kollar vi hur den... Hur den är helt enkelt. Alltså folk som kanske inte bor i Stockholm undrar ju typ säkert så här, men om det är corona, hur sitter folk i karantän? Hur allvarligt har folk corona liksom? Nej, folk lastar på uteserveringar, det är glatt, det är folk mår. Ja, och det är så vi tar hand om folk corona. Folk cyklar och grejer, massa crossfitters överallt. En liten update här, vi har suttit i kö i typ en timme på Värmdövägen här. Jag hatar köer och du kör en manuell bil. Ja. Vilket helvete är det här egentligen? Det är ett extremt jävla helvete. Du får gasa, släppa och bara rulla fram. Alltså verkligen varje sekund. Det här jag känner att den här jäveln kommer ju växa som fan imorgon. Ja, det är bra. Då kommer, det är ju positivt, det är på ett sätt. Nej, men det där är så jävla segt. Alltså det är helt sjukt. Jag är pissad som så nej, jag har bara legat här och typ sovit. Alltså, du kan ju bara... Jag lägger mig i högerfilen så hoppar ut där så drar du en piss och så kommer ner. Ska jag göra det? Om Daniel kör till högerfilen. Jag hoppar ner och pissar i diket där och så kan jag bara gå lite så hoppar jag in i bilen. Ja. Jag vill typ göra det, men alla de här andra bilarna kommer ju bara glo på mig och kolla på min plingplong. All right, då är jag hemma efter mycket omvän och krigande. Så nu tänkte jag göra en liten unboxing här, vad vi köpte idag och vad det är för någonting. Jag kan börja med det här ND-filtret som vi testade på kameran. Och det var inte jättenice, det var alldeles för mörkt. Jag kommer att lämna tillbaka det här, jag kan visa hur det ser ut. Det är så här man gör när man ändrar typ styrka grejer på det. Men det var alldeles för mörkt, det var inte nice, det är inte det jag behövde. Jag vet inte när det kan vara sådär soligt om man kommer behöva använda det här. Inte i Sverige i alla fall. Och vi kommer nog vara kvar i Sverige ett tag framöver om man säger så. Det roliga är kameran. Här har vi kameran och jag tänkte faktiskt fixa den nu, eller sätta upp den nu. Och så ska vi dra en liksom den här versus den jag filmar med nu. Den jag filmar med nu, alltså A73 där, den är bättre, det är en mycket bättre kamera.
Och så är det ju. Men jag tänker att det är så ofta jag filmar själv eller typ så här, filmar på gymmet eller typ vill filma på ställen och så vidare, men det är för klumpigt och den här kameran är för stor att ta med sig. Så det blir istället att jag skippar och filma, vilket är sjukt tråkigt, för jag vill verkligen filma typ egentligen allt jag gör, för det är fett nice. Men det blir för stort och klumpigt, och det är nästan så att jag behöver någon som filmar åt mig när jag har den här stora kameran. Och det är jobbigt. Men den här kameran så kan jag filma själv. Det är bara liksom man kan bara hålla den. Alltså den är mindre än min telefon liksom. Så det här blir nog svinbra. Plus att man kan köpa till en mic till den, vilket är ännu bättre. Sony gör jävligt bra grejer, det vet jag sedan innan. Jag har varit hos Canon, jag har varit hos Lumix, och jag har varit hos de tre: Canon, Sony och Lumix. Och jag är mest nöjd med Sony, måste jag säga, när det gäller film, 100%. Verkligen, Sony är dunder. Lumix har också väldigt bra grejer, det var där jag började. Men vill man stöpa upp kvaliteten lite så är det Sony man ska gå till, skulle jag säga. Sen finns ju jättebra Canon och så vidare, men då sticker priset iväg extremt, extremt mycket om du vill ha bra grejer. Så här är kameran, den är inte större än så här. Och den har lite wide angle, vilket betyder att det är lite wide, inte alls mycket, inte som den här är väldigt så här, den är nästan fish eye, den här har rätt okej också. Det här skulle jag absolut säga kan vara en väldigt bra vloggkamera att börja med, om jag ska vara helt ärlig. Den här köpte jag förra året och det är en Canon G7X. Den är bra, men den har ingen mic-ingång, alltså man kan inte koppla in en egen mikrofon till den. Och ljudet, alltså mikrofonen på den här är jättedålig, alltså jättedålig verkligen. Om man inte skulle sitta i ett väldigt tyst och så här kompakt rum, då funkar den väl. Men det gör man väldigt sällan när man vloggar. Alltså skulle jag gå med den här på stan, eller bara det skulle blåsa det minsta lilla, den här är sämst då. Och autofokusen och sådär, det är väl helt okej. Jo, men den är väl rätt okej där. Men nej, jag vet inte fan alltså, Sony har mycket bättre autofokus, den har bättre färger, den kan filma mycket skönare grejer, slow-mo och allt det där. Så här, kolla, jag kan ha, ni ser, det är lite mikrofon där, då kan jag bara öppna den, så där, och så kan jag trycka in en mic där. Och sen ska jag ha en liten mic som går upp här och ska tejpa fast den eller klistra fast den där, för den kan inte sätta sig någonstans här uppe, tror jag inte. Och det är väl det. Så storleksmässigt så är de, om man gör så här är de ganska exakt lika stora. Och det är perfekt. Vi ska bara trycka in ett batteri. Nu är det lite tvekmacka på om det här är laddat. Vi ska kika. Sådär. Nu är vi inne på kameran. Och den här zoomen är bra. Den går lagom. Jag tycker den är bra wide. Alltså nu filmar jag. Alltså som ni ser. Jag får med lite av tangentbordet. Jag får med mer än halva skärmen. Och jag filmar liksom bara rakt utåt. Så den är lite wide. Det är den absolut. All right. Så vi stoppar in ett minneskort i den nya Sony-kameran. Och kolla vad den går för, helt enkelt. Jag bara säger, jag kan inte alls mycket om kameror. Alltså inte alls. Jag är ingen nörd, för er som tror det. Och jag önskar jag kunde mycket, men det kan jag inte. Zoomen är väldigt snabb också. Det är snabb och det är så här smooth på autofokusen. Den här är så här hackig när den byter från mörk till ljus. Så bara den här går bara, den fejdar, vilket är jävligt snyggt. Det gillar jag. Och det bästa av allt, den har en sån här viewfinder. Och jag ska försöka att inte kolla in den här. Det är väldigt svårt, men det är bara, kan vara skönt att veta vad man kollar i och så vidare. Så det är nice. Men vi drar en liten den här versus den här då. Okej, så just nu filmar jag med min vanliga Sony A7 III, min stora kamera. Och så här ser Sony ut. Så här ser min nya pocketcam ut, Sony. Och jag vet att micken och ljudet kanske inte ser jättebra, för jag har inte köpt en mic till den än. Men det ska jag beställa nu, för de hade inte det inne i butik. Men så här ser i alla fall den här kameran ut. Och jag vet inte, vad tycker ni? Jag ska köpa en pinne till den också så jag kan hålla. Så annars kan jag bara köra min här typ. Så det här är min andra. Ni ser, den är väldigt stor och klumpig. Den väger väldigt mycket och jobbig att bära på. Och jag tror generellt, alltså så här, när jag brukar vara i butiker, gym och grejer, jag blir alltid tillsagd, du får inte filma. Men jag tänkte på det, när jag hade min mindre kamera, alltså så här, och sen när jag gått in min här ibland på gym och i butiker och grejer, jag har aldrig blivit tillsagd när jag haft en liten kamera. Men så fort det är en stor kamera som ser lite större och läskigare ut, då är det alltid, du vet, öj, bort med det här snabbt. Så jag tror det kan vara jäkligt skönt när det gäller så här, du får helst inte filma här, du vet så här. Det är oklart om man får filma. Jag tror inte jag kommer bli tillsagd lika ofta när det gäller den här kameran, för det här ser väldigt, det ser inte lika läskigt ut. Och ja, de filmar ju lika, samma grejer egentligen, men det är bara att
folk blir allmänt mer rädda när de ser en större kamera. Då tänker de bara, shit jävlar, de filmar någonting där. Men ser man en sån här, då bryr man sig knappt när någon står med en sån här. Så det är jättekonstigt, men det är tydligen så det fungerar, har jag lärt mig. Så ja, det var det jag köpte idag. Det kommer bli fett nice. Och jag bara säger det, i sommar, jag sitter och planerar in en jäkla massa grejer. Jag och polarna och jag själv ska filma i sommar. Så det kommer komma en jäkla massa grejer. Jag kommer köpa nya GoPros och lite sådana där grejer. Vi har jag har massa idéer till sommaren. Så det kommer bli väldigt mycket videos nu till sommaren och under sommaren. Så det är mycket att se fram emot. Så det är därför jag köper lite nya sådana grejer. Jag tycker det är kul med nya kameror, det är drones och det är allt möjligt. Och Ronin och Ronin S och allt vad det är. Så det här är svinkul. Det här gör så att vi kommer kunna filma mer. Och verkligen ta med på allt. För just nu känns det som att det har blivit så mycket. Nej men vi skiter i att filma det. Nej men jag struntar i att filma det. Och det är, nej men skitsamma, bla bla bla. För att just den här kameran är för jobbig och stor och bla bla bla. Och ta med sig, ja men vi går in i den här butiken och ska göra någonting nu. Eller vi ska dra till stället där nu. Nej men vi kanske inte får filma där. Folk blir rädda för den här stora kameran. Men jag skiter i, den här kommer jag ta med mig överallt. Jag kommer bara lägga ner den i min, jag ska kolla här. Man kan bara lägga ner den här i fickan. Bara rulla in. Och bara shit, någonting nice händer där. Truppcamen, startar den, bam, och filmar. Alltså det är skitnice. Och det har varit så mycket grejer som jag tänkt så här bara, fan, det där skulle jag filmat. Det hade varit så jävla kul. Det har varit riktigt nice, men som inte jag har kunnat filma. Så såna grejer kommer komma in nu. Fett nice. Så var det väl med det helt enkelt. Så jag kom hem nu ganska nyligen, klockan är 18. Eller 17.55 här. Jag vet inte riktigt vad som var meningen med den här dagen. Jag tänkte inte ens filma. Men jag tänkte ju börja köra lite mer updates och vara lite mer alive här på YouTube. Så det är väl skitkul. Vi kör väl igång. Och jag tänker att jag fortsätter typ dagen imorgon. Imorgon blir det något gym. Jag känner mig mycket, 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 mycket bättre idag. Jag var sjuk. Alltså hade riktigt ont i halsen häromdagen. Haft det 4 dagar av typ nu. Men igår släppte det väldigt mycket när jag vaknade. Jättekonstigt. Och sen idag när jag vaknade så har det släppt helt. Och många kanske undrar bara, men vad är ditt tips, vad är ditt tricks och så vidare. Jag har kört väldigt mycket på den här, man sprayar i halsen. Så här var den här slut, för jag har tagit den så jävla mycket. Man sprayar i halsen några gånger. Sen kommer vi till den här rackan. Jag gillar inte att promota kanske så här medicin och grejer. Jag vet inte, det känns jättekonstigt. Inget sponsrat verkligen. Men det här kallar jag för blomman. Och den här testade jag för första gången i Spanien. När jag var lite småsjuk för några år sedan. Och då tog jag den här, fast en mycket starkare variant tror jag det var i Spanien. Och jag tog den typ 2-3 dagar rad och jag blev sjuk, eller frisk menar jag, så här snabbt. Och jag bara, shit vad är det här för sjuk grej? Tänk om den här fanns i Sverige. Och sen såg jag att den finns i Sverige receptfritt på apoteket. Jag tror den finns på typ så här Ica grejer också, men apoteket finns den i alla fall på. Den är inte lika stark tror jag inte, men den är väldigt stark. Det är som att ta en shot av någon riktigt stark alkoholdryck om man säger så, typ någon whisky. Den är väldigt stark, men man får inte ta hur mycket som helst om dagen. Det står här hur mycket man får ta och inte ta, bla bla bla. Det rekommenderas inte till barn under 12 år och lite grejer. Den här har jag tagit några gånger under dagen, nu de här dagarna, och den här hjälper så in i, alltså den här är riktigt bra. No joke, det här är väldigt bra. Så den här sprayen tillsammans med den här, jag har druckit mycket vatten, jag har inte gjort någon aktivitet, jag har bara softat i mitt rum och bara suttit insängd här nu en vecka nästan. Och jag känner mig väldigt frisk. Det var väldigt skönt. Och jag hade bara ont i min högra halsmandel. Det var inget annat. Ingen snora. Snora. Ingen snuva. Ingen huvudvärk. Feber. Verkligen noll. Det var bara extremt ont i min högra halsmandel. Och nu släppte det helt. Så jättekonstigt. Men skönt. Nu vart det väldigt mycket snack här vid datorn. Och jag vet inte. Sorry för det. Ni kanske vill se det. Jag vet inte. Ni får skriva i så fall. Men jag ville bara göra en liten unboxing med nya kameran. Visa den här mot den andra och lite grejer. Så det är kul, det är kul. Jag uppdaterar när det händer något roligare, okej? Okay? Yo, good morning. Kan man säga så, men det kan man inte göra. Det är ny dag, det är nya möjligheter. Det är onsdag idag tror jag. Och klockan är nästan 13.37. Det var väldigt nära, nej inte riktigt. Solen skiner, alltså kolla på det här. Okej, jag kan säga så här. Den här grillen ska användas idag. Så kan jag säga. Jäkla dunderväder. Idag är det onsdag och idag ska jag träna för första gången på exakt en vecka. Så det kommer nice som fan. Jag kommer träna själv och ni vet vad jag kör alltid när jag kommer tillbaka efter jag varit sjuk ifrån träningen varit bort och så här. Det är chest, det är bröst idag. Och det ska bli fett kul, det blir nog lite bänkpress, lite snedhantelpress, lite flies, lite så här nice grejer. Så det är det som händer. Jag var uppe tidigt idag, tidigt för mig. Jag var uppe vid 9 och käkade frukost, 9:30 typ något sådär. Nu blir det lunch, jag ska dra iväg och träna om en halvtimme. Och jag är ganska hungrig, inte superhungrig, men jag ska se här. Det finns en låda med bara ris här. Jag tänker att man kan steka upp det med lite tonfisk.
Kan vara bra, du vet när man är på det och sådär. Så det kan vara trevligt. Och jag tror jag kör på det faktiskt. Det blir nog bra. Lite ris, tonfisk, salsa, low cal, high protein. Yeah, yeah, you know that shit. Hur långa bickan och vi behöver jobba grejer, let's go. En burk tonfisk. Och så har vi lite ris, vet inte hur mycket ris det är. Men vi häller bara ner allt där. Jättebra. Och sen låter vi det ligga här, bli lite varmt. Steka så här. Det där riset är ganska kallt. För det har ju legat i kylskåpet. Tonfisken behövs inte stekas egentligen. Så vi låter det vara här. Det kommer krydda det med lite, kör lite grillkrydda. Det var inte mycket kvar här kan jag säga direkt. Men det duger nog. Det är det vi jobbar med idag. Det är lunchen för idag. En onsdag. Solig onsdag. Alltså jag ska inte ljuga för det. Men det här luktar riktigt jäkla gott. Alltså jag är förvånad. Ris, tonfisk och lite grillkrydda, alltså det luktar, jag vet inte vad det luktar, men det luktar grillat typ. Alltså det är svinnice. Sen om det smakar lika gott, det har jag ingen aning om. Men en liten klick salsa på det sen så tror jag vi har en affär. All right, sitter vi här med måltiden och det luktar och jag gott och jag tycker faktiskt det ser ändå helt okej ut. Kanske blev lite mycket ris, men... Vi ska träna nu, det kan vara bra med carb load och ladda upp med det. Var inte rädda för att käka för mycket kolhydrater heller. Nu är jag på en diet så man kanske inte ska pressa för mycket pasta och allt möjligt. Men vi kör igång i alla fall. Det är en hel del proteiner här. Jag tog en burk tonfisk dock, så det är inte dubbla burkar som jag brukar ta. Så det blev en burk nu. Det är för att jag känner att jag käkade frukost för bara någon timme sedan. Jag vet inte riktigt. Men sen nu ska jag väga och träna. Jag kommer nog köra ett långt pass på typ 2 timmar tänker jag. Det är nog bra om jag får i mig lite käk innan. Herregud, det här är godkänt. Mer än godkänt. Alltså nu har jag åkat där. Gott. Jag skojar inte. Stort. Kallt. Inte glas, men plast. Mugg. Vatten. All right. Nu kör vi på Sony-kameran. Nu ska vi se hur den fungerar. Jag vet inte riktigt. Men nu är det i alla fall dags för gym. Och jag vet, jag har inte kopplat in en mikrofon till den här kameran än. Så ljudet är fortfarande dåligt, I know. Åh, satan, här var det varmt. Här var det riktigt jäkla varmt. På med AC:n snabbt som in i, så jag bara... Nej, vad gör jag? Så ska jag på värme, what the fuck? On. Nu låter det så... Okej, okay, jag får sänka den lite. Okej, okay, nu är det gym. Det är dags för gym nu. Jag kommer träna själv. Jag ska köra bröst och typ... Triceps tror jag det blir, eller bröstaxlar. Jag får tänka lite på vägen. Och sen ska jag köra cardio innan. Jag kommer bränna 200 kalorier på lappbandet är tanken. Jag vill få in mage idag också, så det är ett långt pass som väntar. Och det är, ja, det är lite ångest att dra och träna när det är det här vädret ute. Och vad fan är det här? Den här har fastnat där, what the fuck är det? Så vi får se hur det går då med filmningen på gymmet. Eftersom jag filmar själv, jag är ingen som kan filma åt mig. Så jag tror vinklarna och grejer kommer att bli lite knasigt, men skitsamma. Och det är det som händer, men nu tycker jag att nu rullar vi till gymmet. Let's go. Alltså, det är lite ångest att träna i det här värdet, men vet vad, vi kör bara ändå. Där ska vi in och göra gauss. Vi börjar med lite cardio, tänker 200 kalorier som jag alltid kör innan passet. Typ ingen folk på gymmet nu, by the way, man förstår varför. Jag är dum som det är, det är sommar ute, tjena. 200 gauss. So I told him once, I told him twice. I ain't playing those games, I ain't rolling those dice. That's a sacrifice that I'm making. But that's a sacrifice that's worth waiting. So what a struggle, what a story. A planted idea, it's such a subtle glory. Just a kid who's on his way. I'm just a kid who's here to stay. Yeah, I'm on a mission. These numbers don't mean nothing. It's bothering as I'm watering these shallow halls and I'm pondering. They knock me down, I can't believe it. I get back up, a stronger man, and here I stand. Cause love is music, music is love. It's the God-given gift to me straight from above. When you have nothing at all, music is enough. A feeling like none other, music makes me tougher. No one laughs at God in a hospital. Alright, nu är man klart. Väldigt dåligt footage från gymmet, alltså väldigt dåligt. Jag gymmade själv. Och det var liksom, det är svårt när man gymmar själv och filma. För man kan bara ställa upp det på så här skumma vinklar. Så det blir inte alls samma grej som när man är flera. Tio kommer nu. Jag tänker att knäpper en bild till IG här. Nice weather liksom, oh glassbilar. Du vet såhär, man har lite pump och grejer, så det blir nice. Fan, jag vet inte om vi fick till en bra bild. Eller vad? Vad säger du? Jo, jag tror det. Ja, en, mina bickor så sjuka. Jag körde inte biceps, jag körde bröst och triceps. Jag bara, men det är nice, du vet såhär. Min chest är liten liksom.
generellt så här, när jag pumpat upp det lite kassanajser på en bil, måste du ut det, du vet så här. Det är solen skiner, men nej, det blev bickorna som vart bra som vanligt. Nu drar vi hem, vi ska grilla och det är det som händer. Bilen utan tisch och jag kör inte min bil. Ni kör inte din bil. Nej, det är bara jag. Det är det folk tror, bara folk bara, men alltså som du kör aldrig din bil, men det är bara vad ni ser. Men så fort det är alltså off cam så kör jag ändå min bil mer än vad du gör nu för tiden i alla fall. Ja, det är sant. Ja, det är sant. Men alltid när jag så här filmar, då är det så här jobbigt, vet, så jag bara, men okej, jag kanske vill filma lite när vi åker i bilen och så här. Så då då är det bättre om Theo kör, exakt. Men let's go. Oh yeah. Jag vaknade precis upp från en powernap typ. Eller jag har typ inte sovit. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag lurade lite. Jag lurade till lite. Vad händer? Åh, jäklar. Det här händer. Första gången vi inte grillar hamburgare eller bara någon kött. Det är liksom spett med kaninmat på. Det ser faktiskt trevligt ut, ska inte ljuga. Så snälla, kan någon bara testa och störa. Testa och störa. Nej, alltså, det är sjukt. Det är helt sjukt. Jag vill bara nafsa i mig ett spett och bara trycka igenom hela strupen liksom. Nej men alltså, nu är vi på hemmaplan. Det finns någonting mer som är hemma. Alltså, jag står hemma och grillar. En barbecuebuffé. Ja, det är helt, nej, barbecue. By the way, jag har gått typ inga steg alls idag. Hur många steg gick du igår? 20 100 någonting. Och du har gått 17 000. Ja, det där är sjukt. För alltså, jag är en challenge för mig själv att jag ska gå 10 000 steg om dagen. Nu ska vi se, vi kan kolla hur mycket steg jag gått idag. Nu har jag dock gymmat och jag gick på löpbandet. Och då räknas inte det mer eftersom jag lägger telefonen där framme vid maskinen. Ja, inte många steg du går där. Idag har jag gått, om du får gissa. 8 000 eller 7 000. 1700. Oh my god. Det är typ så att 30 kalorier. det är så mörkt. Jag tänker faktiskt jag tror jag brände typ så kanske 600-700 kals på 20 000. Ja, det är du säger. Alltså, jag tänkte faktiskt ta en kvällspromenad och bara lyssna på lite musik och gå mina steg. Sen har det blivit 10 000. Ja, jo, jag måste fan få in 10 000. Jag snittar ju typ så här, vad fan är det? 15. Ja, nu gör jag det. Ja, jag snittar typ 3 000. Tjena. Nej, ja, det blir en kvällspromenad sen bara för att få in sina steg. Tänkte att livestreama på Twitch idag, men alltså jag är för trött. Alltså, jag gick upp tidigt och så vidare. Uppe 06. Ja, jag var uppe 06. Det är helt sjukt det där. Helt sjukt. Det där får jag vill inte snacka om det. Heyo, let's go. New vlog. Oof. Ja då. I like. All right, allihopa, och där tror jag vi avrundar dagens video. Om ni diggar den, glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen om det är ny. Och skriv jättegärna om ni vill ha flera sådana här random vloggar där jag bara gör massa random shit. Man vet inte riktigt vad som händer i videorna. Det är bara lite allt möjligt i den här videon. Och med det sagt får jag bara säga ching chong, pling plong, glöm inte att följa med på Instagram också. Sampe vet vad heter där. Langa bickan. So I told them once, I told them twice, I ain't playing those games, I ain't rolling those dice. That's a suck. Direkt från jobbet. Här är 2 minuter, sen ska jag hem.